Nu ska vi fortsätta lite grann med vår widget. Vi har ju än så länge gjort en widget där man kan sätta lite titel. Och vi fortsätter på den där och ska nu se om vi kan fixa till en widget där vi även kan använda oss av radioknappar. Vi ska fortsätta att bygga på vår widget och det vi ska göra är att fixa till några radioknappar så att jag kan sätta här borta om jag identifierar mig som man, kvinna eller något annat. Vi börjar att göra detta i våran formfunktion. Vi har ju än så länge gjort en del för att kunna sätta en titel på det här, det vill säga spara undan en textsträng. Så vi tar väl och fortsätter och gör en p-tagg. Alla de här brukar jag lägga inuti en p-tagg och nu ska vi då skriva lite saker för att få fram de här sakerna. Jag vill hämta ut kön till att börja med för jag vet att någonstans så kommer vi vad det lider att spara undan det här könet. Så vi tar väl och börjar med att säga att kön ska vi hämta in. Och det här kön finns ju lagrat i våran instance och närmare bestämt så ligger då en, vi kommer att göra en instance som heter kön och där vill vi spara det här. Så, det får räcka med POP-kod på en liten stund. Nu ska vi göra HTML-formuläret så jag färgmarkerar detta som HTML och börjar med att skriva en liten label. Och label, nu ska vi då kunna sätta vårat kön, så ange ditt kön får bli min label. Och efter det så vill jag ha en liten radbryt så vi får det här på snygga, fina rader. Nu ska jag då kunna sätta mitt kön och det ska jag då kunna göra med hjälp av radioknappar. Radioknappar är ju vanliga inputrutor och det som gör att inputrutorna, radioknapparna, vet att de hör tillsammans är ju att vi för varje radioknapp har samma namn på de här. Så länge namnet är samma så vet radioknapparna att de hör ihop. Vi börjar med att skriva en inputruta för nu är det ju våran radioknapp vi vill ha. Input type lika med radio. För att göra den här, jag tänker man ska kunna välja mellan man, kvinna och annat. ID på den här får bli man. Därefter ska vi ha ett value på den som är, hör och häpna, man. Vi måste ju ha ett värde på den här också. Och sen så vill vi ha ett name på det här också. Ett name, vi kan fylla på det där name om en liten stund. Så där kan väl våran inputruta se ut än så länge. Sen så vill jag ju ha en label på det här också så att jag får upp den här snygga texten. Label for är lika med, och nu väljer då vilken pryl är det som jag ska ha här. Det är man-grejen som jag håller på med. Så där, namnet på den här. Jag tycker att namnet på den här är så pass viktigt att för att kunna plocka ut rätt namn så frågar vi WordPress om det där. Nu ska det bli lite POP igen så jag färglägger min fil som en POP-fil istället. För att få reda på namnet här så använder vi som sagt lite POP som börjar och slutar. Jag brukar alltid som sagt, jag har sagt det många gånger nu, skriva början och slut på allting när jag startar. För då slipper jag fundera, ja det var frågetecken, slut och sen så var det parentes, frågetecken, måsvinge, komma. Det blir svårt att hålla det i huvudet så därför skriver jag alltid start och slut samtidigt. Än så länge så är det lätt att hålla ordning på det hela. Så, på samma sätt som vi gjorde förut så vill jag då skriva ut this-variabeln. Och det jag vill ta reda på är ju field name för den här. Och this get field name är ju det vi använder för att ta reda på olika namn och field name för den här grejen kön. Kön är ju det som
binder samman de här. Jag tror jag sa att det var något annat, men det är namnet på den här, och namnet är ju filnamnet som vi har för kön. Det är den som knyter ihop de här checkboxarna till varandra. Så där, nu har vi ett namn på den här superduper. Jag skulle kunna sluta den här, men för att kunna spara undan värdet som jag hade på den här, så vill jag då kolla helt sonika om det här är bra nog, om det här är något som funkar eller inte. Så input-saken som vi har här, om det skulle vara så att den här är den som är vald, ja då ska vi ju så att säga låta den här vara markerad när vi kommer tillbaka till den här. Så jag behöver skriva de här sakerna för det där. Och det gör vi i POP, start och slut POP. Och det jag vill kolla är if den var vald så att säga. Om den här könsaken som vi satte här, om den är lika med, och svårt att skriva lika med idag. Om könsaken som vi valde är man, om det där stämmer, då vill jag skriva ut ordet checked. Checked är ju namnet som bestämmer vilken av dessa radioknapparna som ska vara imarkerad när vi startar det hela. Så om den är checked, då är det den som är vald helt enkelt. Så, nu har vi gjort det där och vi skulle kunna avsluta knappen som har med man att göra. Vi sparar undan det där och reloadar vår sida. Tittar under options och vi ser här att vi har fått en ruta. Jag tror vi glömde att skriva en liten label för det där. Man. Får det gärna stå där så att det kommer ut någon text. Reloadar det där igen. Och mycket riktigt, vi har fått man här. Om vi nu ska göra options för kvinna och annat, så är det inte så hemskt mycket vi behöver göra helt enkelt. Vi behöver kopiera några rader, närmare bestämt de där. Pasta in dem två gånger till och ändra bara label for man, den hör till den där. Här kommer den nya tjotta ballongen. ID på den här får vara kvinna, copy på den, value är kvinna, namnet som vi hämtar ut har med vilket kön det är, om könet är kvinna så skriver vi checked, och så label for kvinna och kvinna, mycket kvinnor här. Så, nästa sak är den för annat, så ID på annat, value är annat. Namnet gör vi inget med. Om kön är annat så skriver vi ut checked. Och label för detta annat är annat. Vi sparar den där och reloadar vår webbsida. Och ser att, jajamensan, vi kan nu välja mellan tre olika kön här. Vad det är för någonting vi väljer kommer inte att spela någon roll alls. Därför att det är ju några saker till vi behöver fixa till. Vi har ju redan skrivit hur vi sparade undan en titel. Och döm om förvåningen när vi gör exakt samma sak för att spara undan vårt kön. Så vi bara lägger till ordet kön där, strålande. Och nu behöver vi då skriva ut med hjälp av lite HTML det här könet. Och återigen så vill jag nu skriva lite HTML, så därför markerar jag detta som HTML just och skriver ut en divruta. Vad ska vi kalla den? Vi kan kalla den för exempelvis kön. Divklass är lika med kön och det vi vill skriva ut där identifierar sig som. Och här ska vi då fylla på med den här variabeln som vi alldeles precis hade. Och den variabeln färgmarkerar som POP. Och
För att skriva ut namnet, eller för att skriva ut den här variabeln, så frågar vi helt sonika POP om att skriva ut med hjälp av echo, och det vi vill skriva ut är våran instans, och det som vi är intresserade av just nu är instans kön. Så där. Nu har vi gjort allt som vi behöver där. Så vi sparar den filen. Reloadar i webbläsaren. Säger man och sparar. Och vi ser att man nu efter vi har sparat är förvalt. Och om vi högerklickar och inspekterar den här, så ser vi att under inputrutan man står det checked där. Till skillnad från till exempel inputrutan kvinna, där det inte står någon checked. Det här är våran if-sats som kollade om vi har markerat något, så kommer den att skriva ut där. Vi kan väl gå till webbsidan, reloada den där och se att vi identifierar sig som man. Jättetrevligt. Vi kan väl ta och lägga på lite fet stil på det där också. Så där. Så blir det så mycket vackrare. Identifiera sig som man. Så där. Nu har vi lyckats med konststycket att även göra så att vi har möjligheten att göra radioknappar för något val som vi har. Och det var det som var planen i den här delen. Nu kan vi så använda radioknappar också för att sätta våra värden. Vi fortsätter om en liten stund med nästa typ av sak som vi kan sätta i våran widget options. Tack så länge!